Madeleine och Chris har fått besked, vägrar nu lämna hemmet. Prinsessan Madeleine och Chris Wanhill har fått ett oroväckande besked. Prinsessan Madeleine och maken Chris Wanhill är nog mer nöjda än någonsin med beslutet att flytta hem till Sverige. Deras älskade Florida härjas just nu av en skoningslös naturkraft, orkanen Milton. I dagsläget står 2,8 miljoner Floridabor utan ström och ett okänt antal människor uppges ha mist livet som en konsekvens av stormen. Madeleine och Chris har fått beslutet, vägra lämna hemmet. Men Madeleine och Chris har såklart inte klippt alla band till Florida. De har vänner kvar på plats, och de här dagarna lär de följa rapporteringen noga, med oron pumpande i bröstkorgarna. Prinsessans vänner Jesper och Mia Parnevik har bestämt sig för att inte evakuera sin tvåplansvilla i området Oceanvalk. Här på vår kust är det ganska lugnt än så länge. Jag åkte precis förbi beachen och det är mer folk där än vad jag någonsin sett förut. Alla tar sista chansen och surfar. Från och med i natt kommer ju allting stängas, säger Jesper till Expressen. Men Jesper och Mia är inte dumdristiga. De är mycket väl medvetna om att Milton, som förutspåtts bli den dödligaste stormen i Florida på 100 år, måste tas på allvar. Blir det riktigt illa då drar vi till några kompisar eller till ett hotell i Miami där det är säkrare än där här, säger Jesper. Vi ska ta in alla våra utemöbler snart, sätta rep kring saker så det inte kan flyga runt. Jesper Parnevik om relationen till prinsessan Madeleine. Jesper och Maria var båda gäster när Madeleine och Chris gifte sig 2013. De har fortsatt vara vänner, även om livspusslet ibland hindrat dem från att umgås så tätt som de båda familjerna önskat. Nu var det ett tag sedan vi såg dem, faktiskt. Vi flyttar ju runt hela tiden, jag spelar tävlingar, sen har vi barnbarn, nyrenoverat hus, ja, vi har inte varit så mycket på samma ställe. Har Jesper berättat för Svensk Dan.